Ja, hej på er nu igen. Ja, ja, ting går nu så fort nu och för nu är det ju återdags till fundera lite över det året som har gått och vad som har hänt. Och hej ju nu så, vi har ju nu haft en alldeles otroligt fin sommar. Och sommaren tänkte ju aldrig ta slutna heller. Det var sommaren och sommaren. Och så mitt alltihopa så var det vintern och nästan jul. Och det är nog mycket som har hänt under året. Och fastän jag vet att det mesta är nog rätt så bra ordnar jag i Larsmo, så har jag nog haft lite svårt ändå att ha reda på allting vad som har hänt. Ja, ja, i synnerhet församlingen, jag har nog inte gjort något riktigt lätt för sig och med. Jag har ju haft besök av fler lätter. Och en del av dem hade ju utställning i det, konstutställning i Fagenäsfösi. Och lätter hade jag haft med sig klockstapeln, där de har gjort lätta elarbeten. Men det jobb kan inte vara något riktigt lätt att ta sig upp. Lätt är det säkert inte heller till renoverat kyrkopolen och Siratazi. I det kopolrenoveringen var ju en höjdpunkt, det kan man säga. Men höjdpunkter kan ha sina risker. För kyrko var ju drabbad av ett åsknedslag och som genom ett under så var det inte någon skada. Det kanske var en lätt fingervisning ovanifrån att ta lite lättare i fortsättningen. Men förstås lättare var ju det hit i kyrkogäret. Nu då det har fått inte gå det vägkyrkassylt. Den till församlingens ungdomar i Larsmo hade ju varit uppe i Lappland i sommars. Och vet ni vad de trodde då? Jo, att jag gav i det på somra. Men här ska jag nog ha tanken, ska ni nog strax glömma allihopa. För hur i all världens tid skulle jag ha tid med att åka. Men jag har nog märkt att församlingen hör faktiskt på vad en gammal tomt för det slår. För förra året så undrar jag om inte skulle vara dags nu för damerna att de fara på en god ruska resa till det som Kara brukar vara på. Och det här gången skulle Kara få stanna hem och söta om våne. Och tänk, så en dag fick jag syn på dem, damerna från Larsmo. Och roligt hade de för hösta ju långa vägar åt dem. Men annars sa ni sommars, jag hade nog så då fullt upp så. För nu hade de ju på med revidering av Larsmo del generalplan för Strändre och för Särikån. Och vandringsleder lagade lite här och där. Allt det måste jag ju försöka kontrollera. Men jag måste nog säga att nu var det svejt att de trådde omkring på holmarna i de värma som vi hade i sommars. Ja, så nu var det tur att det är så nära till svarkande vatten i det här kommunen. Det finns väl knappast någon som inte har sittat. Nu tar jag tidigare då jag var brist på snön och på spåret så tar folk sig gaj omkring med bara stackarna. Men nu gott folk, nu får ni nog snart sett läggs sidra under fötre. För nu öppas i alldeles ny möjligheter, fina möjligheter. Allihopa vet ju väl vad en kassbårar pisten bulli. Vad är? Nej, ja no, om inte ni vet. Så ska jag tala om för er tänkt med den maskin som kan användas till att jämn och pack spårbottna. Och så kan ni fräsa upp en gris av spårbotten. Och naturligtvis så kan ni dra nyspåret och två till och med på en gång. Det är LIF som har skaffat en gudian manik. Och det behövs nog säkert. Åtminstone då de ska ordna i de barnens vasalopp. Men jag tycker nog henne lite märkligt jag att det var ju sidra på alla sätt, det här sidas både knattesidning och juniorsidning och skyttesidning och allt möjligt sidning. Att det inte ännu finns någon i det här Vaturi kommun
som har kommit på att de friterar i vattenskidning. Jag ser hon har det. Men då är det något som faktiskt jag tycker är invecklat. Det är de Larsmo utvecklingsbolag som har avvecklat sin verksamhet. Och numera så har de invecklat sig i Jakob Stadsnedens Concordia. Näringslivscentral Concordia. Som då i sin tur ska utveckla invecklade saker. Det är nog konstigt. Det finns ju, som vi allihopa vet, åtminstone en generation som aldrig har fått lekna med legoklossar då de var små. Och nu tycker jag det är så roligt att nu får de utlopp för dem till upp den behovet som de har haft. Nu finns det möjlighet ifall de bjärgas och flytt huset och plocka i huset och bygga ihop dem tillbaka. Och tänk, vad nytta jag var i dem till det behovet som de har haft. Och då är det så bra ställt så kan väl i inriktning på de plockande. Och om man vill plocka stort, då kan man plocka stugorna. Vill man plocka mindre betarna, så kan man till exempel plocka ihop en orgel. För att i kvinnlig den så var det väl nog mest här de sitter och plockar maskorna. Eller limporna. Men resultatet blir förhoppningsvis här. Att de får plocka en slant nu och då. Och i slutända var det ju så. Och så har man ju då möjlighet till att skaffa mig material i. Till att plocka med igen. Döm till orienterare. Det har varit riktigt framgångsrikt och det har sprungit omkring i skogen och sökt efter kontroll. Och nu lär det ju ska finnas sidorientering och, men riktigt hur det går till det kan jag inte riktigt förstå för att det är ju bara de första som tar sig fram i orörd terräng. Så han har ju inte, ja det är bara till förlätt i spåret. Och tänk nu då, om man de första man ska misskontrollen och fara fel, hur läs går det då? Ja, jag vet inte när jag det. Men jag undrar, jag tycker jag skulle kunna tänka sig cykelorientering och för att stimulera intresset det här, så skulle man kanske kunna tänka sig att hänga upp små påsarna med till exempel popcorn eller chips vid varenda kontroll. För enligt mina erfarenhet så var allihopa piggare och alertare och om de får en liten belöning av något slag. Men vid all form av orientering så gäller det nog att vara riktigt uppmärksam vid kontroll. Om att då sa han annars skåda på den till aderidrottet så kan man nog konstatera att LBK har ju hållit sig någorlunda på gröna mattan i alla fall och klarat sig utan svårare förluster. Det är ju kanske tur för dem att inte ha spelat mot Bockens E-juniorer. För se, de vinner ju allting vad de spelar. Allt vad som kommer i deras väg. Och LBs fotbollsskola hade ju samlat till de 50 stycken intresserade ungdomar. Så nu finns det bra hopp för framtiden. Jag skulle säga att det gläder ett tomtehjärta. Då ges och det med sig för ungdomars sportande. Och kommun är ju nog sett. Förstås att det hjälper ungdomar, men ändå så är det lite svårt att få ihop all gång. Så det är ju nog bra att det finns sponsorer som kan hjälpa till. Ta nu Bocken till exempel, som till, i fjol så fick de 2 fungerande kulspetspennor. Och då förstår ju allihopa till uppskatt. Bocken till hjälper ju Risebo på sitt sätt. Speciella sätt. Risebovar, du behöver bara skaffa en julgran i år för Bockens rinkbelysning står för upplysningen. Tänk vad man kan åstadkomma med samarbete. Nu är det ju så att allihopa får ju skriva önskelistor till mig nu står det inför jul. Och det är många som gör det.
Och från fritidsbyrån hade jag fått en lista som har en kort lista med bara 3 punkter på. Och där säger de att först skulle de vilja ha en planvaktmästartjänst. Ja, jag kan bara säga vid kasino. Då har de som punkt 2, jag har de engagerade ungdomar. Ja, då ska jag råda dem här att om ni skulle tala med LVKs fotbollsjuniorer, det är säkert med och hjälper. Och då har de punkt 3, medels- och allroundplanen kan byggas klar. Ja, tänk, det finns ett gott hopp för kommun. För det finns ett gott hopp för sitt kommun. De har reserverat pengar till rink och belysning år 2000. Sanoma sina lite på kommunens önskelista så har ju många år funnits här att de skulle ha pengar till bygget litet högstadion. Och tänk, nu har drömmen varit i verklighet. Nu ska det byggas. Så. Nu kan jag säga till er allihopa att ni ska fortsätta att skriva era önskelistor. Och jag ska nog göra vad jag kan. Ja. Men nu ska ni ta riktigt bra hand om varandra. Och så önskar jag er allihopa en riktigt, riktigt god jul.